släpper iväg om de bästa starten. Ja du, det är otroligt. Men det är väl så att det är Hugo Johansson. Vi har Helin långt ut på fjärde platsen. Linus Karlsson på fjärde. Helin halkar ner till femte platsen. De är ner på femte platsen. Ökar också sitt försprång ner till Sandin tycker jag. Sandin hänger på bra, men Wennberg då blir attackerad av Linus Karlsson, kommer på inkanten och skuttade till, men då kör på tredje plats då Linus Karlsson. Ja, Linus kommer på attack. Wennberg ner på sjätte plats. Fortfarande då Hugo Johansson, Sandin, Linus Karlsson. Sandin, men Hugo Johansson fixar detta. Sandin tar sig en mål i alla fall på en andra plats. Helin gör en sista attack om tredje platsen nu och flyger rätt över kursen. Det kan nog möjligen ha hållit sig där. Linus Karlsson tar tredje platsen. Nej, det håller nog inte för Helin, för Åman